Hej, jag bokar rum. I vilket namn? Samuel Ross. Har du legitimation? Mm. Det står Lundvall här. Jag måste ringa och kolla mina kollegor. Det står en kille här som har ett annat namn på ID än på bokningen. Kan vi åka dit? Jag sa det till henne men hon förstod inte. Säg gärna han. Okej, tack. Hej då. Det går tyvärr inte. Ring och kräv tillbaka pengarna. Hej, jag bokar rum. Vilket namn? Samuel Ross. Mm. Här är nyckeln. Rummet är till höger på våning 2. Tack. Är det ditt kort? Ja. Det står Samuel här.